är ju 8 mars idag. Vilken tanke vaknade du med då i morse utifrån dagen? Utifrån att det är 8 mars. Jag funderar väldigt mycket på att jag ska göra det som jag tycker är kanske det finaste man kan göra på internationella kvinnodagen. Och det är att befinna sig i ett seminarium. Och det är det jag ska göra ikväll. Och då har jag fått i uppgift att leverera vad är nästa stora jämställdhetsreform. Det som inte har diskuterats ännu. Och det hade jag... Ja, jag återkommer till det lite senare, men varsågod, senare. Tack så mycket. Och jag ska också tacka så hemskt mycket för möjligheten att komma hit. Jag måste börja som Eva och säga att det är fantastiskt kul och det ger ett stort hopp, inte bara för den framtida debatten utan också för framtida arbetet, att vi är så pass många här idag som har intresserat oss för jämlikhet och för jämställdhet. Jag för min del har valt att tala under rubriken Jämlikhet är att vilja. Och det är såklart en parafras på Olof Palmes berömda tal Politik är att vilja. Jag tror nämligen att rent objektivt sett så har vi aldrig haft bättre förutsättningar att skapa ett jämlikt samhälle än vad vi har just idag. Och det enda som saknas för att ta oss dit, det är en vilja. Först en politisk vilja, men naturligtvis också en bred folklig vilja om att ett jämlikt samhälle inte bara är möjligt utan också önskvärt att skapa. Tittar vi ut på de senaste årens utveckling så vet vi att även om jämlikhet har varit en starkt debatterad fråga under inte bara hela 1900-talet utan egentligen under flera tusen år, så har vi tack vare den moderna forskningen och tack vare de fantastiska exempel som inte minst en välfärdsstat som Sverige utgör kunnat påvisa att jämlikhet inte behöver vara en politisk stridsfråga utan kan i allt högre utsträckning vara ett tillstånd som man av olika politisk färg faktiskt kan omfamna. Därför att det har så många goda fördelar med sig. Och jag tror att ett område där vi kanske ser detta tydligast och där det blir allra mest uppenbart att jämlikhet inte bara är en politisk önskedröm utan en nödvändig förutsättning för att skapa ett gott samhälle, det är ju såklart på hälsoområdet. Vi kan idag konstatera att trots att Sverige är ett av världens mest välmående och ett av världens mest jämlika länder, så har vi hälsoklyftor. Vi har bland annat klyftor mellan olika grupper av kvinnor, mellan lågutbildade och högutbildade, när det gäller förväntad medellivslängd, när det gäller åtgärdbar dödlighet och mycket, mycket mer. De här klyftorna finns naturligtvis mellan andra grupper också. Men så här på internationella kvinnodagen så passar väl särskilt väl att titta på just kvinnor. Och då kan vi konstatera att idag så är skillnaden mellan en högutbildad och en lågutbildad kvinna i förväntad medellivslängd drygt 5 år. 5 år är skillnaden. Priset man får betala för att man råkar ha en annan utbildning eller en annan bakgrund än sin bättre lyckligt lottade medsyster. Detta är naturligtvis helt oacceptabelt. Särskilt för oss som har ambitionerna att bygga jämlikhet. Men vad som är ännu mer oacceptabelt, det är ju att just den här skillnaden mellan just de här grupperna har ökat bara de senaste 15 åren med nästan ett helt år. Det är alltså så att det inte bara är en förskräcklig situation, utan vi har dessutom en utveckling som går åt helt fel håll. Och detta är som sagt bara ett exempel på hur ohälsoklyftorna breder ut sig. Då kan ju vän utav ordning fråga sig varför, menar om man då inte delar den politiska övertygelsen att jämlikhet är bra, varför ska man då bry sig om att de här skillnaderna existerar? Jag menar, utbildning i ett land som Sverige, det kan väl egentligen vem som helst skaffa sig. Det går väl att med personliga val så att säga välja bort eller välja till
de här extra åren i förväntad medellivslängd. Det är väl bara en konsekvens, det vi nu ser, utav att individen någonstans under resans gång har valt fel. Beklagligt visserligen, men eftersom vi tror på individens fria val så är det en oundviklig konsekvens. Ja, varför ska man bry sig om att människor med lägre utbildning i det här fallet lever kortare tid än de med längre utbildning? Jag tror att ett svar på den frågan, om inga andra argument hjälper, så borde en anledning vara att man kanske inte vill vara med och betala för de stora kostnader som ojämlikheten för med sig. För vi kan alla ganska snabbt, om vi tar detta ur ett hälsoperspektiv, inse att en ojämlikhet som bidrar till att människor blir sjuka eller dör i förtid medför ju naturligtvis enorma kostnader. Inte bara för de enskilda individerna eller nära anhöriga, utan naturligtvis för samhället som helhet. Och eftersom det finns en väldigt bred uppslutning i det här landet om att vi ska ha en generell välfärd och inte minst en generell sjukvård som ska stå till alla människors förfogande och fördelas efter behov, så finns det också ett allmänintresse av att människor inte blir sjuka i förtid eller inte dör i förtid och därmed genererar stora samhällskostnader. Vi har så att säga byggt in en incitamentstruktur i det här samhället som innebär att vi alla har ett intresse av att i första hand naturligtvis skapa en mer jämlik hälsa. Men eftersom vi vet att jämlik hälsa i sin tur beror på jämlikheten i stort, så har vi därmed alla ett intresse av att utvidga jämlikheten, att skapa ett mer jämlikt samhälle. Det tycker jag är ganska fiffigt. Därför att vi vet ju att är det någonting som aldrig ljuger så är det egenintresset. Och helt plötsligt så befinner vi oss i en situation där vi har ett egenintresse av att bygga ett jämlikt samhälle. Och det är naturligtvis på den grunden som vi måste politiskt gå vidare för att kunna minska de klyftor som finns och låta alla människor leva långa och friska liv. Jag tror att, och då är den stora frågan, om det viktigaste ingrediensen för att bygga jämlikhet är den politiska viljan. Och den politiska viljan finns där, eller åtminstone det borde finnas där, på grund av att vi har ett gemensamt intresse av att bygga ett jämlikt samhälle. Vad är det då vi behöver göra i Sverige 2016 för att på allvar skapa den här jämlikheten? Och nu ska ju ni sitta på konferens i 2 dagar och det kommer att komma hit en massa människor som har betydligt mer erfarenhet och betydligt mer kunskap än jag på respektive område och som kommer att berätta för er vad man ska göra inom respektive gebit för att öka jämlikheten. Så det vore ju förmätet utav mig att här och nu stå och berätta exakt hur vi ska gå tillväga. Men jag kan väl som politiker få hålla mig på den övergripande nivån, åtminstone det ger ett ramverk och en inriktning för jag tror att vi skulle behöva göra för att bygga ett jämlikt samhälle. Och jag tror nämligen att vi är i en situation där vi under en lång tid, under hela välfärdsstatens framväxt, så har vi löst väldigt många av de klyftor som har funnits mellan människor. Och vi har löst väldigt mycket av politiken och de lösningar som så att säga ska leda till jämlikhet genom att göra stora reformer. Och det har ju varit lätt också. Men på 30-talet när folkhemstanken lanserades och vi började prata om att bygga en välfärdsstat på allvar, då fanns det ju inte särskilt mycket välfärdsstat från början. Så det var ju enkelt att både lansera reformerna men också ganska snart se resultatet utav dem. Bygga ut den allmänna sjukvården, bygga ut skolan så att den omfattar alla barn. Ta bara en sån sak som barnavårdscentraler och mödravårdscentraler. Vilken innovation som har placerat Sverige högt när det gäller
den här typen av vård, men också gett oss ett renommé så att vi kan åka runt i världen och hjälpa andra länder att komma över allt ifrån spädbarnsdödlighet till en säkrare förlossningsvård med mera, med mera. Hela försäkringssystemet, socialförsäkringen, har ju i sig varit en innovation som naturligtvis har bidragit till att skapa jämlikhet och ge många fler människor möjlighet till ett friare liv. Men den här typen av stora reformer har ju blivit allt mer sällsynt under åren som har gått. Det finns ju de som hävdar att det beror på att politiken har blivit mer visionslös. Eller att hela idén om att politik kan förändra samhället har så att säga bleknat. Men jag är inte så säker på att det är hela sanningen. Det kan vara en del av sanningen. Men jag tror snarare att vi lever i ett allt mer komplext samhälle. Där det är svårare att ta de här stora sprången. Och där de stora framstegen måste ske via helt andra typer av politiska lösningar än vad vi har kunnat se och vad vi har vant oss vid under 1900-talet. I ett samhälle med en så utbyggd välfärdsstat som vi har i vårt land, och i ett samhälle där universalism har blivit ett ledord för egentligen alla välfärdstjänster, och där det finns en stark övertygelse hos inte bara det politiska etablissemanget utan också hos befolkningen i stort om att jämlikhet och lika rätt är någonting värt att eftersträva, så behöver vi hitta nya vägar för att skapa denna jämlikhet. En del av detta är ju precis varför vi skapade en kommission för jämlik hälsa. För att kunna se på alla samhällssektorer vad vi behöver göra för att främja jämlikheten tydligare och vad vi kan göra annorlunda mot vad vi gjort tidigare. Men jag tror att det finns några bitar här som kommer att vara särskilt intressanta under de närmaste åren att arbeta vidare med. Och det är framförallt två områden som jag tror att vi behöver koncentrera oss på om vi på allvar vill skapa ökad jämlikhet. För det första, vi vet att jämlikhet i ett så komplext samhälle som vårt kräver att vi gör, som sagt, insatser på alla politikområden. Det kommer att ställa oss inför utmaningar. Det är för att vi lever i stuprörens förlovade land. Vi lever i ett land där det går väldigt bra för en om man befinner sig i ett av de här stuprören. Om man så att säga bara behöver utbildningssystemet, då går det väldigt bra. Om man bara behöver primärvården, då går det väldigt bra. Om man bara behöver den specialiserade vården, då går det oftast också väldigt bra. Om man bara behöver arbetsförmedlingen, går det också bra, och så vidare och så vidare. Men nu är vi människor ganska komplicerade och ganska krångliga. Så ofta behöver vi ju inte bara utbildningssystemet eller sjukvården eller arbetsförmedlingen eller vad det nu kan vara. Vi behöver en mängd utav olika verksamheter och insatser och hjälp från och stöd från olika håll för att kunna utvecklas och för att kunna nå våra bästa stämningars längtan, som det så fint heter. Och det är ofta då problemen uppstår. För vi är ganska dåliga på att samordna oss och vi är ganska dåliga på att samverka mellan de olika instanser, oavsett om de är privata eller offentliga, som behöver till. Och jag tror att det är precis i de här skärningspunkterna, i gränssnitten mellan olika verksamheter, mellan olika politikområden, som vi på allvar kan göra skillnad om vi vill skapa jämlikhet. Det är det ena. Det andra, det är att vi ibland saknar perspektivet över tid. Vi pratar ofta om jämlikhet som någonsin horisontellt, rent kronologiskt. Men vi glömmer ofta bort att det finns också skillnader mellan generationer. Och framförallt skillnader i en enskild människas liv. Och där är det viktigt att se att idag finns det en allt större och bredare diskussion om att vi behöver göra olika typer av satsningar, ofta när barnen är små, på en bättre skola, mer fritidsverksamhet, bättre vård, vad det nu kan vara för någonting. Det är för att vi vet att det kommer att löna sig på sikt. Det kommer att leda till att barn inte hamnar i arbetslöshet, inte hamnar i kriminalitet, inte kommer att generera stora kostnader för samhället. Men
Ändå blir många av de här investeringarna inte av. De här satsningarna på barnens förutsättningar. Därför att de vinster som man eventuellt kan hämta hem ligger alldeles för långt fram i tiden. Och de kanske ligger på en helt annan aktör än den som har ansvaret för att till exempel investera i skolan. Detta är det andra området som vi måste ta oss an och hitta lösningar för. Hur kan vi skapa modeller som fungerar i praktiken? Där de investeringar som är helt nödvändiga att göra, till exempel när barnen är små, också kan hämtas hem när man har blivit vuxen. Det är den andra utmaningen som är helt nödvändig att ta sig an. Nu inser jag att jag har pratat alldeles för länge. Jenny har ställt sig upp. Ni har ett gediget program. Men det jag vill att ni tar med er, det är det som är rubriken här idag. Jämlikhet är att vilja. Vi har enorma möjligheter att förändra det här samhället. Att skapa ett bättre samhälle. Inte bara för några utan faktiskt för alla. Men det måste börja med att vi bestämmer oss för det. Och att vi tar till buds den forskning, de verktyg som faktiskt finns där ute. Sätter in dem i ett sammanhang och tillsammans omskapar samhället till någonting nytt. Det var mitt budskap här idag. Jag hoppas att ni får en väldigt bra konferens. Tack så mycket Gabriel. Och stanna kvar på scenen för en fråga. Du säger att det finns ju en stor uppslutning bakom jämlikhet och bakom välfärdssystemen. Och det är förvisso sant. Men samtidigt, jag såg den här filmen The Big Short. Som handlar om finanskrisen i USA. Och då sa de så här, ja, när det går åt pipan, då skyller vi allting på de fattiga och invandrarna. Mm. Och där finns det ju en tendens i Sverige. Och då undrar jag, när den här kommissionens förslag kommer och så vidare, så har ju du ett pedagogiskt problem i hur man ska så att säga, få människor att gå med på de här stora satsningarna. Så att säga. Hur ska det gå till? Jag tror som sagt, alltså, jag vill inte att ni ska tro att jag inte ser eller att jag blundar för de politiska skillnader som ändå finns. Men jag tror att i grund och botten när man skrapar på det, så måste man naturligtvis börja i det där vi är överens. Och det är därför det är så bra att prata om jämlik hälsa. Det är för där finns det en stor uppslutning kring det som jag var inne på. Att alla människor ska ha rätten att leva långa och friska liv. Låt oss börja där. Och sen så kan vi utifrån det ta oss an vad behöver vi förändra i vårt samhälle för att komma dit. Och då kommer vi förr eller senare att komma in på mer brännande frågor som inkomstfördelning och vi kommer att komma in på demokrati och makt och inflytande och sådana delar. Om man tittar då på tillgången till de här sociala välfärdssystemen för de immigranter som kommer till Sverige nu, hur viktigt är det i sammanhanget? Det är naturligtvis viktigt, men där finns det en helt annan diskussion och den handlar ju om hela medborgarbegreppet. Vad betyder det att vara medborgare i ett land jämfört med att inte vara det? Vad betyder det med att någonstans ha en politisk enhet som är nationalstaten och tro att det är ändå den som under överskådlig tid kommer vara det starkaste politiska verktyget för att åstadkomma politisk förändring? Och hur skapar man förutsättningar för en sån nationalstat att verka? Det är den diskussionen vi behöver ha nu. Och den inser jag kan ibland vara motsägelsefull och ibland väldigt svår att ta. Men jag tror att utan att på allvar se att nationalstaten är just det här verktyget som behövs inte minst i arbetet med att skapa ökad jämlikhet, så riskerar vi att stå helt utan verktyg om några år och inte ha möjlighet att göra någonting bättre för någon. Mm. 2017 maj kommer kommer själva utredningen. Kommer den att förverkligas? Det finns ju alltid en oro i de här sammanhangen att man lägger i en byrålåda så blev det ingenting. Jag tror att det där, alltså ambitionen är ju naturligtvis att de förslag som utredningen kommer fram till ska förverkligas. Sen får vi ha en diskussion om exakt vilka förslag det är och vilken ordning man ska göra detta och vilken politisk nivå. Men jag tror att det heltäckande arbete som kommissionen nu förhoppningsvis kommer att presentera, det är precis det som vi har saknat, inte minst för att vi har jobbat i de här stuprören och vi har kanske haft en tendens i det här samhället att diskutera olika grupper och olika problem för sig och inte se på den större helheten. Tack så mycket, Gabriel Wikström, folkhälsominister. Tack.